Hej Kimpa! Hej Kim Näslund! Vad säger Micke? Ser det bra ut här i backarna? Ja, det är helt fantastiskt. Det måste vara... Det är världsklass här. Manchester i backen. Liften går vackert. Och det är banelagda. Spricker där borta. Vad kan man säga, Micke? Man kan bara säga att det är kanon. Vi är nöjda. Jättenöjda. Ja, det är fantastiska vyer. Ja, ni är välkomna hit allihopa och åka om ni vill. Hej.